Ja, då ska vi prata urval. Och den här informationen den hittar du i vår ansökningshandbok om utbytesstudier på vår hemsida om utbytesstudier. Så vi scrollar ner till urval. När sista ansökningsdatum har passerat, då kommer vi att bekräfta via e-post inom 2-3 dagar att vi har tagit emot din ansökan. Om du inte hör någonting från oss så kontrollera då din skräppost eftersom det händer ibland att våra mejl hamnar där. Om du inte hittar det där heller så kontakta oss på mobility@uu.se. Om vi har några frågor kring din ansökan då kommer vi att kontakta dig inom några veckor efter sista ansökningsdatum via e-post och telefon. Och det är väldigt viktigt att du därför bevakar din e-post och telefon under den här tiden. Ansökan består ju av 2 stora delar som man kan få 4 poäng på vardera. Och den första är då betygen, det vill säga toppbetygen. Och vid betygsurvalet då summerar vi antalet HP med högsta möjliga betyg. Bedömningen är alltså inte relativ till hur många poäng som du redan har läst. Och alla sökandes betyg de rangordnas enligt en normalfördelningskurva där de lägsta 16% av alla sökande får 1 poäng, de näst lägsta 34% får 2 poäng, de näst bästa 34% får 3 poäng och de bästa 16% får 4 poäng. Det är viktigt att man förstår att man inte ska rapportera in hur många kurser man har tagit med toppbetyg utan det handlar om hur många tagna högskolepoäng med toppbetyg man har tagit. Har man fått högsta betyg på en delkurs men inte på hela kursen, ja då kan du ändå räkna in poängen för delkursen. För studenter som endast kan få betyget godkänd eller underkänd inom sina program, då fördubblar vi istället poängen på APS:en som man har fått. Har man med sig en utländsk kandidatexamen, då kan vi gå in och titta i andra system på vilka toppbetyg man har fått där och ta med dem in i ansökan. Den andra stora delen är ju då Academic Purpose Statement som man också får 4 poäng på. Och vad gäller poängskalan där så får man 0 poäng om man har lämnat in den men inte fått den godkänd. Och det handlar oftast om att man har skrivit den på fel språk. Man har kanske sökt ett universitet i England där man har tänkt att plugga på engelska men man har ändå skrivit sin APS på svenska. Då blir den inte godkänd. För en väldigt svag motivering får man 1 poäng. För en svag motivering blir det 2. För en stark får man 3 poäng och för en exceptionellt stark motivering får man 4 poäng. Det finns fler möjligheter att få lite poäng i ansökan och det är bland annat detta då att om man läser ett underrepresenterat ämnesområde vid Uppsala universitet vid den här aktuella ansökningsomgången, då får man plus 0,1 poäng. Det är väldigt många jurister, statsvetare, ekonomer och ingenjörer som söker utbyte vanligtvis. Och för att kunna bredda detta till fler studentgrupper, då har vi detta meritpoäng då, med underrepresenterat ämnesområde. Studenter som har varit engagerade i fadder, mentor, buddy och välkomstverksamhet får plus 0,1 poäng och man kan lämna in ett giltigt intyg på detta. Likaså gäller att det behövs ett giltigt intyg på en giltig studentengagemangspost. För det kan man få 0,2 extra poäng. Så totalt 0,4 extra poäng. Vilket gör att maxpoängen på hela ansökan blir 8,4 poäng. Så alla dessa ansökningar de rangordnas efter poäng och platser fördelas i 2, eventuellt 3 omgångar beroende på hur många platser det finns kvar mot slutet. Cirka 3 veckor efter sista ansökningsdatum då meddelar vi dig via post om du har fått en plats eller om du är placerad på reservlista. Och de som får ett erbjudande har drygt en vecka på sig att tacka ja eller nej till sitt erbjudande. Det brukar bli lite längre betänketid över jul och nyår dock. Om du erbjuds en utbytesplats då måste du tacka ja eller nej till ett erbjudande inom den angivna tidsramen. Det är viktigt att du svarar i tid. Uteblivet svar det betraktas som att du tackar nej.
Och alla som tackar nej lämnar ansökningsförfarandet. Det är alltså inte möjligt att tacka nej till ett erbjudande men fortfarande stå kvar som reserv till ett annat universitet. De platser som blir lediga efter första urvalet, de går tillbaka in i andra urvalet, det som vi kallar för reservurvalet. Och sökande som står på tur där, de får ju då en plats om det finns en ledig sådan. Och när dessa sökande har inkommit med sina svar, då ser vi om det fortfarande finns ytterligare lediga platser kvar att fördela. Och vid ett eventuellt tredje urval, då skickar vi ut information om lediga platser till alla sökanden som inte har fått något erbjudande i urval 1 eller 2 och som markerat i sin ansökan att de kan tänka sig andra universitet än det som de uppgav från början i sin ansökan. För att anmäla intresse till något av de tillgängliga universiteten, då så får man skicka in ett nytt kursval. Ja, det var urvalet det.